Ja, jag heter Harald från Colin and the Clouds. Vi gör elektronisk pop med en liten twist. Och idag ska jag svara på lite frågor. Jobba med ett jobb som ger ganska mycket pengar och har rätt mycket fritid. Och försöka vara uppe på nätterna. Ja, det är det bästa. Inga hits är gjorda på morgonen, utan det är liksom efter klockan 8 som gäller. Helst liksom efter klockan 2 på natten, då har man slutat bry sig om allt som har med vardagen att göra. Då är man bara i ljudet och det är bäst. Det får rätt mycket inspiration från bilder faktiskt. Att börja ett projekt med att göra liksom en bild, ett universum eller också personer. Typ gå till folk man känner eller har träffat eller någon som en kompis kompis eller vad som helst. Bara en historia om någon och sen försöka bygga den eller göra liksom en färgschema, vad som helst, ett universum. Börjar man med det så är resten ganska lätt. För då behöver man inte tänka på vad man ska välja riktigt, utan då finns det en stomme. Sådär. Ja, för att få bokningar så är det bäst att gå dit faktiskt. Skicka mail är inte så... Det är för det första väldigt tråkigt. Och för det andra så är det ingen som läser dem. Utan det bästa är att gå till stället och visa sin musik. Visa att det så här ser ut när vi spelar live. Detta är vi, liksom. Och då brukar det brukar gå väldigt bra liksom. Och verkligen försöka göra det unikt när man väl spelar. Så att om man spelar med tre band så försöker ha någonting som de andra inte har. Som ljusshow eller visuella effekter och rökmaskin och sånt om man får. Så, tack för oss. Eller tack för mig. Det var jag här. Tack för att ni kollade. Vi har också släppt en platta nyss som heter Golden Age of Confusion. Så in och dunka den. Så hörs vi i framtiden.